på golvet. Varmt välkomna. Strax ska ni få se klassisk schottis, och jag kan berätta att när jag var liten så fick jag lära mig schottis också i skolan, precis som eleverna på samskolan, och firade alltid midsommarfirandet i Björketorps hembygdsförening. Och schottis, Elin, vad är det? Det är alltid sjuornas dans, och det här är första gången för er här på Stora skolan. Så vi ger dem en liten extra applåd. Och så får vi se.